Du har sett det många gånger på film och tv. Någon som säger en lång radda fula ord och tillägger "Oj, jag har visst fått Tourette." Och det är lika logiskt som att ta upp en apelsin och säga att "Oj, jag har visst fått en bil." Välkommen tillbaka, Erik Donell här. Och har du inte varit här tidigare, det här är Livet med NPF med de bästa tipsen, verktygen och allt annat som har med NPF att göra. Ja, det är alltså lika vanligt att säga fula ord, eller snarare ord som inte är okej i sammanhanget om man har Tourette, som att en bil är orange. Och det är klart, det finns ju bilar som är orangea och Tourette som har just det tixet att de säger socialt oacceptabla ord. Det kallas för coprolali och är latin och betyder säga bajs. Det motsvarande motoriska tixet kallas copropraxia, att göra socialt opassande gester. Och vad är då det största problemet med att driva med en sån här funktionsnedsättning? Förutom det uppenbara att det inte verkar så sympatiskt att reta någon för att de inte kan se, gå eller ha tics. Ja, när det gäller Tourette, då tror jag att det kan ligga bakom att det är så få av dem med Tourette som vet om att de har det. Eftersom att den vanliga bilden av Tourette är att det skulle innebära att man säger fula ord. 85-95% av de som inte gör det känner då inte igen sig i beskrivningen och kan därför inte få någon hjälp. Och värt att tänka på det är att tics brukar avta med tiden och för en tredjedel försvinna helt runt 20-årsåldern och för en tredjedel försvinna till rätt stor del. Men vad finns det för hjälp att få då? Ja, tics går att avhjälpa bättre än tidigare, i alla fall med habit reversal, om terapeuten är uppdaterad med Douglas Woods metoder. Habit reversal är att göra motrörelse mot ticsen. Om jag har ett tics som innebär att jag ska sträcka på den leden, ja då kanske jag drar in den istället, vilket omöjliggör själva ticset. Och Woods är en av världens ledande specialister på Tourettes syndrom. Länk till hans metodhandböcker finns här nedan. Det finns många terapeuter i Sverige som utbildar Woods också. Så finns det medicin av olika slag som kan hjälpa i många fall. Ta kontakt med din vårdkontakt och resonera. Och ofta kan en hel del handla om att avdramatisera situationen och se att det är relativt vanligt, inte minst för barn. Attention har en folder för barn om Tourette. Det finns länk till den här nedanför. Och så finns det åtskilliga böcker om Tourette, även på svenska. Jag skriver några tips här nedan, fyll gärna på den listan. Och ett par filmer. Vi har Tourette, det är en dokumentärfilm där vi får träffa 6 personer i åldrarna 12 till 74 år med Tourette och inslag av annat som det brukar vara. Filmen Utanför din dörr, det handlar om André som har konstiga saker för sig som man tycker. Så han flyr undan alla till den lilla staden Lycksele och hur det går, det får du se i den filmen där. Och på sidan Självhjälp på vägen, där kan du hitta anpassad information om både Tourette och andra NPF-er. Det finns också åtskilliga strategier för att maskera ticsen. Genom att vara i rörelse hela tiden, när man pratar så här, då är det mycket lättare att dölja sina tics. Med ett yvigt kroppsspråk och man gestikulerar när man talar, då kommer inte ticsen att märkas alls lika mycket. Vi kan maskera ticsen till något annat. Ett nacktics kan få bli att stryka undan luggen kanske. Och utropar vi saker som wow eller ho, förvåning, då kan det dölja en massa vokala tics. Risken är bara att folk tror att man är konstant förvånad, men det får man väl ta. Musik kan vara en bra ljudridå, både hemma och på jobbet, och vi kan ytterligare maskera ticsen genom att sjunga med i musiken eller digga loss till den. Eller kanske sitta nära någon apparat på jobbet som låter, fläkten, kopiatorn och så vidare, eftersom just tystnaden som brukar dra fram ticsen mest. En strategi som kanske verkar tuff, det är att helt enkelt strunta i om folk tittar på en. Och det kan vara svårt till en början och funka kanske inte så bra i något sammanhang där ticsen framförallt stör andra. Men det kan funka väldigt bra om vi är på bussen eller ute på stan. Och vi får fråga oss hur farligt är det egentligen då om någon tror att vi är lite udda. Vi själva och de vi känner vet ju hur det här ligger till. Och är det någon man känner väl och man vet att det är okej för den personen, behöver det inte vara fel att le med den personen. Tics kan faktiskt vara av lätt komisk natur ibland. För att du ska lära dig känna igen tics och därmed Tourette så ska jag nu be att få framföra min tics-repertoar. Alltså mina samlade tics hittills i livet. Och eftersom tics är rätt smittsamt, även om man inte har Tourette, så är det helt okej att hålla för både ögon och öron. Alltså det är hopplöst om man åker på Tourette-läge. Man kan komma hem med en hel arsenal nya tics. But don't try this at home. Motoriska tics. Översträckning av leder. Armbågsryck. Dubbelt armbågsryck. Handledsryck. Fingerknäpp. Knäledsryck. Nackvridning. Nackvridning i kombination med syftning mot en punkt med ena ögat. Huvudskakning. Käktänjning. Tandhackning. Den mycket vanliga ögonblinkningen. Lite en luring eftersom den är vanligt förekommande även hos de som bara har ett så kallat kronisk tics.
titta åt extremlägen, nässkrynklingen, ansiktsskrynklingen, läppböjen, röra vid näsan, röra vid tänderna, spänna magen, ta i marken i kombination med dubbelt armbågsryck. Vokala tics. Den klassiska harklingen. Chuck Norris. Den mycket populära fnysningen. Ugglan. Spottning. Spottliknande ljud. Och sist men inte minst, ljudfragment av ord man tänkt eller sagt, alltså pallilalia. Tack så hjärtligt för att du tog dig tid. Prenumerera, kommentera, gilla gärna och kanske vill du se någon av de här videorna nu. Och till nästa gång, ha det bra.